Vi ska prata mer om NATO nu. För igår så sa ju även de svenska socialdemokraterna, likt systerpartiet då i Finland, ja till att ansöka om ett medlemskap i NATO. Något som alltså betyder att det nu är majoritet för detta i Sveriges riksdag. Men NATO-motståndet finns kvar. Bland annat Socialdemokraternas eget ungdomsförbund är ännu emot. Välkommen till morgonstudion, förbundsordförande för SSU, Lisa Nobo. God morgon. Hur reagerade du på moderpartiets besked igår? Men det var inte den slutsats som vi hade hoppats på att man skulle komma fram till. Så att det är klart vi i SSU blev besvikna. Samtidigt finns det ju vissa ljusglimtar även i beskedet. Jag tycker det är bra att man fortsätter vara tydlig med att vi ska vara ett land fritt från kärnvapen på svensk mark och att vi inte ska öppna några permanenta utländska militärbaser i Sverige. Det tycker vi är bra och det är också krav som vi har ställt. Med tanke på hur omvärlden har förändrats på ganska kort tid, varför är ni fortfarande emot ett svenskt NATO-medlemskap i SSU? Ja, men jag förstår varför människor är oroliga. Det är jag också. Jag var nog en av många som letade upp vart närmsta skyddsrum fanns i mitt bostadsområde efter Rysslands invasion av Ukraina. Men vi tycker att det här är en så pass viktig fråga att man inte ska ta förhastade beslut, att man ska tänka många generationer framöver. För det är ju så vi unga tänker. Vi vill ju inte bara ha trygghet här och nu, utan även om 30, 50, om 100 år. Så att därför är vi fortsatt emot. För en stund sedan så gästades vi av försvarsminister Peter Hultqvist här i morgonstudion. Vi kan lyssna på vad han sa då. Idag händer det att regeringen kommer att ha sammanträde då och ansöka om NATO-medlemskap. Skickas ansökan idag? Ja, det kan jag inte svara på. Kan du säga någonting om tidsplanen därefter när det beslutet är fattat? Nej, det kan jag inte, utan det är ju så då att då ska ju frågan i olika steg hanteras inom ramen för NATO. Och sen så ska ju de andra länderna då handla det här i sina parlament och det kan ju ta upp till ett års tid. Peter Hultqvist alltså. Om vi då inte går med i NATO och står utanför ensamma vid en eventuell aggression, ser du ingen fara med det? Jo, absolut. Och det är därför vi tycker att vi ska hitta andra typer av samarbeten. SSU förespråkar ju att utöka försvarssamarbetet med EU där det finns viktiga principer som står upp för rättsstaten och för demokrati. Och det tycker vi ska vara en del av försvarssamarbetet för framtiden, men också att stärka svensk försvar såklart. Så därför är jag glad över att man vill satsa mer på försvaret. Och SSU var ju med och drev på för att återinföra värnplikten till exempel. Men det stora argumentet att vi måste gå med om Finland gör det, och nu verkar ju de göra det, och Sverige med. Men om vi bara tittar på Finland, vad säger de om det argumentet då? För att vår försvarsidé faller ju om Finland försvinner någon annanstans. Mm. Ja, men jag förstår varför Finlands argumentation har varit en annan än våran, och jag har haft samtal med min finska motsvarighet, och det som skiljer sig är ju vårt geografiska läge där vi inte har samma gräns till Ryssland. Så att jag förstår varför rädslan ser annorlunda ut i Finland. Men vårt försvar bygger ju fortsatt på att andra ska hjälpa oss, precis som det gjorde innan. Så att vi står fast vid vår bedömning att vi tror att du var inne på det. Att EU kan ha en, att vi skulle kunna ha ett annat samarbete med EU. Det finns ju redan idag vissa punkter i EU-stadgarna. Men det är ju inte ett gemensamt försvar. Är inte det en svag krok att hänga upp sin kappa på? Ja, men jag tror att det är många som tror att vi tror att det här kommer kunna gå att genomföra över en natt. Det är inte det vi tror, utan det är ett långsiktigt arbete där vi som europeer behöver vara mer självständiga. För vi tror inte att vi om några år eller i framtiden ensidigt kommer kunna lita på att USA kommer vara intresserade av att vilja hjälpa oss, och då behöver vi ha en trygghet här hemma där vi kan stå starka tillsammans med våra grannländer. Men det är ju en framtid, och vi pratar om det som händer just nu i vår omvärld. Det kan vara svårt att få ihop de här två parametrarna. Absolut, och politik är svårt, och det är därför som man omprövar sina beslut och hittar nya sätt. Så det är ingen som har sagt att det ska vara enkelt att försvara Sverige. Kan du nämna om det finns några andra konkreta punkter som gör att ni är emot ett NATO-medlemskap för Sverige?
Men det finns många anledningar till att vara kritisk till NATO. Kärnvapen är en sån del. Därför tycker jag det är bra att man gör det tydligt att Norden ska fortsätta vara en plats fri från kärnvapen. För det är väldigt svårt att jobba för kärnvapennedrustning och samtidigt ha kärnvapen på vår mark. Men också att det finns vissa medlemsländer som Turkiet till exempel som vi inte ser som en demokrati i ordets sanna bemärkelse. Och det gör att det också blir komplicerat att sitta i samma båt som dem. Men du då som helst skulle se en framtid där Sverige är utanför NATO. Ser du någonting i Sveriges försvarssäkerhet som det ser ut nu som behöver ses över? Du var inne på det lite. Vad skulle komma istället då? Med svenskt försvar. Med svenskt försvar. Men det finns ju massor man behöver göra och det är därför jag tycker det är bra att man nu satsar mer pengar på att rusta upp svenskt försvar. Så du tycker att det är inte bra som det är nu alltså? Nej, det tror jag ingen tycker att vi står pall själva eller att det inte finns någonting att förbättra. För några veckor sedan hade jag ett möte med Pliktrådet som pratade och lyfte upp många punkter som de skulle vilja förbättra med hur värnplikten ser ut till exempel. Så att jag tror inte att det vore väldigt naivt att säga att svenskt försvar är perfekt även om vi är väldigt bra så finns alltid mer att göra. Du företrädde ju den unga gruppen inom socialdemokratin. Om vi ser till just att det är oftast yngre människor som gör värnplikt och då i en framtid eventuellt då ska kunna bli de som skickas när det blir en konflikt någon annanstans. Vad är din åsikt om detta? Ja, men unga är ju den gruppen som är mest kritiska till ett NATO-medlemskap och det förstår jag. För att det är ju, som du säger, det är mina medlemmar, det är Sveriges unga som riskerar att behöva stå vid något annat landsgräns och offra sitt eget liv. Men är det inte värt det för en framtida demokrati? Jo, absolut. Det håller jag verkligen med om. Och så ser det ju fortfarande ut idag. Vårt försvar har ju väldigt länge byggt på att andra ska komma och hjälpa oss om det går dåligt här. Och det kan man ju inte på allvar mena om man inte är beredd att också hjälpa andra. Och det har ju Sverige gjort i väldigt många år och deltagit i strider med NATO till exempel. Och det tycker jag är bra. Nu pekar i alla fall allt nästan på att Sverige i slutändan blir ett NATO-land. Vad ser du framför dig då på kort och lång sikt? Ja, för SSUs del kommer vi ju fortsätta att vara kritiska. Kommer det bli att Sverige ska gå ur NATO? Det vore svårt. Vi behöver definitivt ta oss ett samtal i min förbundsstyrelse med resten av SSU-arna för att se hur vi på lång sikt ska förhålla oss till NATO. Men det vore oseriöst att idag säga att vi ska begära utträde eftersom vi inte ens är inne än. Vi får ta en sak i taget. Tack så mycket för att du kom hit, Lisa Nåbo. Tack så mycket.